Alltså, den här tröjan var ju hur cool som helst. Wow. Ja, nu ska vi på bio. Det fanns i köpcentret. Och eftersom vi inte hade något bättre för oss idag så tänkte vi passa på att göra det. Och som ni ser, jag vet inte om man ser där uppe, men vi ska gå på Halloween. Jättetaggad. Skåp i alla fall, så vi har dem här. Nu håller vi på att packa igen. Nu är det dags att byta boende ännu en gång. Fast vi ska vara kvar i Kuta. Eftersom Kuta hade bästa stranden så känns det bäst att fortsätta bo här, fast bara byta boende. För det här börjar bli så himla äckligt att vi måste byta. För man har ingen städare här, eller städerska eller så. Och vi är ju inte direkt duktiga på att städa. Så då är det bäst att byta boende. Men jag tänkte bara visa, ifall man ska resa så är ju min rekommendation att ha de fulaste skorna ni har med er. För de kommer ändå att se ut så här sedan. Det här är alltså vita sneakers. Som har blivit så här. De var lite smutsiga innan jag åkte och det var därför jag tog dem. För jag visste att i Sverige hade jag inte velat ha dem när de var lite smutsiga. Här typ kvittar det vad man har för skor. Och här är Elis. Alltså det här är så sjukt. Och vi är liksom över en månad kvar. Vi har en och en halv nästan kvar. Nu är vi på nya boendet. Här kommer man in. Kommer man in här kommer toan. Alltså vi försöker verkligen bo så billigt som möjligt. Så detta kostar 44 per natt för oss. Per person då. Men det är ju ändå hur billigt som helst. Man får ju ändå ett OK-rum. Fläkt, TV. Så Elin visar för sin mamma. Och här är balkongen. Så, jag tror det blir ändå, det funkar ju. Helt ok. Bra att det finns pool också. Så här ser det ungefär ut när vi äter frukost på morgnarna. För vi måste ju vara lite ekonomiska. Så då går vi till mataffären. Jag har köpt en halv vattenmelon, eller en fjärdedel. Banan, hade lite havregryn sen tidigare. Det har jag som flingor. Kaffe. Deras kaffe är typ socker. Så det blir typ varm och boj fast med koffein. Lite yoghurt. Och Elin har typ samma. Ja. Alltså hon har lite granola. Jättegod. Så. Kolla vad mysigt det ser ut. Mm. Helt svettiga. Ja, alltså. Det är ju så utan AC. Boka utan AC, det går typ inte. Även fast man ska vara billig så. Man kan inte vara i rummet. Nej. Man ska vara utanför hela tiden. Ja, och man svettas ihjäl även då. Så, ja. Det är ju varmt överallt, så man vet inte vart man ska gå. Och så duschar man av sig så blir man varm en sekund efter. Så. Jag har ju glömt att visa det så. Kolla! Vi var ju i shoppingcentret häromdagen. Dun som jag varit har jag ju slängt, så fort jag använt trosor har jag slängt dem. Fast vi har ju typ inte haft tillgång till tvätt någonstans. Nu har vi dock börjat hitta massa ställen där de tvättar och så. Men då kunde inte jag lägga i en påse och blev så äckliga, så jag slängde dem i alla fall. Och så skulle vi gå till shoppingcentret och försöka hitta billiga trosor typ som man kan köpa. Men det fanns typ ingenstans och då kände vi bara, nej. Men då handlar vi på Victoria's Secret och så, för det kostar vad det kostar, då kan man ha dem när man kommer hem också liksom. Myggbett. Och vi har ju aldrig använt myggspray så nu måste vi nog köpa det. Det kliar på hela mina ben. Nu har vi gått runt i hela shoppingcentret och vid stranden och försökt hitta någon billig mat. Men allt är relativt dyrt och sen blev vi så hungriga så nu bara vi tog något. Och det är något jättekonstigt.
Men det är ju en upplevelse att uppleva lite indonesisk mat kanske. Dock tog vi inte det som var indonesiskt, utan vi tog den tunna sandwich. Men, det var relativt billigt i alla fall. Fick vänta 30 minuter, detta var vad man fick. Det här är ju skämt, ja. Nu är det dags att hugga in. Äntligen AC! B-tecknet får du göra. Alltså att vi har varit utan AC i typ 3 dagar, det är därför man ser så här lökig ut. Så här ser man ut. Mm. När man varit utan AC, vi trodde att vi skulle få värmeslag snart, så det var vi hade inget val. Första gången det regnar mycket här. Jag har verkligen glömt att visa detta, men varje morgon, eller även eftermiddagar, men mest på morgonen, så lägger de ut såna här små grejer. Jag vet inte vad man ska kalla det, men det är i alla fall gåvor till deras gud. Här är ju någon gud de har lagt det på, eller något sånt. Men många lägger det utanför sina butiker och så vidare. Och det är dags för mat igen. Nu blir det äntligen sallad. Nu ska jag köra på sallad i flera dagar, även fast det är lite dyrare. Men det får det vara värt. Nu ska vi åka till shoppingcentret vid flygplatsen där vi har varit på tidigare. För att jag måste köpa smink. Och det köpcentret som är här har typ ingen smink, bara lite i apoteken. Men det är ju deras konstiga märken, så vi tänkte åka dit, för vi måste ändå fixa mer nät. Vi har ju över en vecka kvar och nätet har börjat ta slut. Eller jag tror det är helt slut för båda nu. Så vi har ingen val. Men då passar jag på att köpa smink och sen kanske vi kollar lite i butiken. Vi får se hur mycket vi orkar. Vi brukar tycka det blir jobbigt efter typ 30 minuter. Så vi får hoppas vi orkar en stund i alla fall. Då har vi varit i första shoppingcentret. Nu är vi på det andra shoppingcentret. Jag filmar inget i det andra, men jag köpte lite makeup remover på Body Shop och lite smink. Jag kan visa sen. Men nu ska vi in på Zara. En ekorre.